var död. Oh, ja. Någon hade snott tejpen. Jaha. Du kom över då? Ja. Var det din det var? Nej. Det var för. Ja. Kunde du gå ut? Ja, du kunde gå ut genom vinden. Men det var inte vinden, det var då. Nej, men jag gick ut för gatan. Jaha, du gick ut för gatan. För när jag kom här, det var dig från borta. Mm-hmm. Till mekanik. Ja. Inte roligt när de börjar kramla, vet du. Det är bra. Det är Magnussons hiss. Hon har strykt över den och betalt den. Mm. Originalschema. Mm. Det är ganska klart och tydligt. Du är inte ens ha glasögon. Det ser man kan se. Då ska vi komma om. Oljenivån. Jag tror att det är att sitta här. Den rinner ner lite så att... Det ser man bra ut. Det ser ju beteende här som du har köpt här.
Skjuts. Tack. Tack.